Ja, just det. Att just nu temperatur Jag heter Bernt Lindqvist och jag är en av styrelsen i Café Sokrates. Vi har haft en försöksomgång här, det var i våras va? Ja. Och då var vi ungefär så här, 20-tal var vi. Och vad vi pratade om har jag glömt bort. Vad var det? Åsiktsfrågor. Ja, det var ju det, just ja, detta med politisk korrekthet. Just ja, det var ett intressant samtal. Och den här föreningen kommer vår ordförande sen Leif att säga några ord om i slutet. Och jag hälsar naturligtvis Ingvar välkommen, naturligtvis, Horgby, som idag och vid nästa tillfälle som ligger i första onsdagen i december. Och då är det som du sa att det var. Det var november. November. 2 december. 2 december är det. Ja. Och då är det, sa du, Leif, skuld och skam. Det var inte jag som sa. Jo, du sa det. Ja. Ja, du upprepade det i alla fall. Ja, Ingvar sa det först och sen upprepade du, ja. Och nu upprepar jag. Ja. Ja, och vi upprepar oss lite i det här sällskapet. Skuld och skam, ja. Nu halkar jag in på det spåret, det var ju tokigt. Men då kommer vi ju diskutera det. Och hur går det här nu till, förstår ni, kära någon? Ja, man kan säga så här att Ingvar kommer att inleda och då kommer han att berätta något om Sokrates. Vi har ju valt att kalla oss för Café Sokrates. Och vem var då Sokrates? Och sen kommer han att spela upp ämnet för kvällen. Om människan är ond. Ja, ond eller god, ja. Tack så bra. Ja. Ja, just det. Vad är det du heter nu? Ja, det är jag som delar ut julklappar. Underligod, ja. Och sedan så är det så att det är ett samtal. Vilket innebär att vi ska inte ge oss in och debattera. Eller hoppa på någons tanke som kan komma upp ur resonemanget om skuld. Ja, brott och straff tänker jag på hela tiden. Ja. Alltså, det är ingen debatt, utan var och en lämnar, var och en är inte säkert, men den som vill lämna sitt bidrag med en tanke utifrån kvällens resonemang. Och sen kan man bygga på den tanken och så vidare. Och vi förbehåller oss rätten att inte heller glida in i allt för mycket politiska resonemang. Visst. Vi har ju Bengt hos oss i vår styrelse. Han går gärna in på den politiska arenan. Men jag tror han kommer att hålla sig i hängslen ikväll i alla fall. Så att han sköter det. Ja, jag vet inte. Är det något mer jag ska tillägga där tycker ni när det gäller själva systemet? Det är begripligt det här va? Jag tycker det var ganska klart. Ja, det är bra. Det är väldigt fint då. Tack ska du ha för det. Jag pratade mycket längre förra gången och då tyckte du det var väldigt klart. Nu var det väldigt kort. Det är klart nu också. Ni ska känna er varmt välkomna. Vi har lagt lite material på ett bord där som berättar om vår förening. Vi instiftade den faktiskt först i... Nej, förlåt. Det är du som ska snacka. Nej, jag kan inte stå här och prata. Nej, det är inte meningen. Nej, jag sätter mig. Det är alldeles riktigt. Ja, just det. Och tackar jag går hem. Ja. Nej, men då vet ni varför ni är här. Och att vi ska ha ett samtal. Utmärkt. Varsågod. Börjar du med inledningen. Ja. Ja, det är ju fint för en filosofilärare att samlas i en sån här grupp under Sokrates namn. För filosofins stora symbolgestalt. Det är ju Sokrates. Om man ska nämna någon filosof som alla känner så är det ju Sokrates. Men han skrev ingenting. Det är många stora andar som inte har skrivit någonting.
Buddha skrev ingenting, Jesus skrev ingenting. Kunskap om Sokrates får vi ju huvudsakligen genom hans stora lärjunge Platon. För Platon använde Sokrates i alla sina dialoger, alla utom en dialog. I alla dialoger utom en är Sokrates en person, vanligen huvudpersonen. Det fanns andra som skrev om Sokrates också, men jag ska inte gå in på det. Platon, Sokrates lärjunge, han var, har varit den västerländska filosofins viktigaste filosof. Efter Platon finns ingenting annat att göra än att en marginalanteckningar till Platons samlade verk, sa en 1900-talsfilosof, en av de stora, Whitehead. Så att Platon är en sån där absolut grundläggare av filosofisk resonemang. Men han hade ju också en lärjunge som höll måttet, nämligen Aristoteles. Och om Platon är vår västerländska filosofis viktigaste filosof, så är Aristoteles den som skapar västerlandets viktigaste filosofiska system, tankesystem. Inget tankesystem har betytt mera än Aristoteles tankesystem. Så här har vi tre höjdare, va? Sokrates, Platon, Aristoteles. Alla levde på 300-talet. Ja, Sokrates dog 399 f.Kr. Platon dog 347 eller 348 f.Kr. Och Aristoteles 322. Det får väl räcka om Sokrates. Nu tänkte jag starta det här samtalet med tre citat. Första citatet är från Hegel. Sanningen är det hela. Och sen det nästa citatet är hämtat ifrån den stora Hegelkritiken Kierkegaard. Och ett citat som verkligen passar för en filosofilärare. Och det är: pedagogik är en form av lögn. Och sen har vi ett citat ifrån självaste Alf Henriksson i Huskvarna. Konsten att se är konsten att se förbi. Ja, det här med Hegel, att sanningen är det hela. Ja, då är vi ju absolut säkra på att vi aldrig kan nå sanningen. För det hela kan vi ju inte nå. Men kanske vi kan gå en bit på vägen mot någon sorts sanning eller några sanningar. Alltså genom att se. Och det, då måste vi faktiskt se förbi massor. Annars går det inte. Ja, vad är det vi pedagoger gör ständigt och jämt, har gjort ständigt och jämt? Jo, se förbi. Varje lektion, en lärare som är någorlunda insatt i sitt ämne, han möts ju ständigt av detta. Nu måste jag ju bortse från det här, och det är ju viktigt det som jag bortser från, men det går inte att föra in i det här sammanhanget. Den typen av resonemang är ju gängse för lärare. Ja, så ska vi då komma in på detta med om människan är god eller ond. Ja, olika kulturer har ju olika livsåskådningar och världsåskådningar. Och därmed olika läror om människan, antropologi heter ju det. Och därmed olika moral för läran om människa. Det kan man inte ha utan någon sorts inordnande i något sorts etiskt system. Rätt och orätt. Ett krav som jag personligen ställer nu på människotolkningar som finns, det är: de får inte leda till människoförakt. Det finns människotolkningar som leder till människoförakt.
även filosofiska sådana, jag ska inte nämna. Men det är det villkor som jag ställer upp nu för mig själv när jag ska godta med tolkning av människan. Människoförakt får det inte leda till. Men hur är det med själva frågan? Är det människan ond eller god? Den här tanken på att människan skulle vara ond, är inte det människoförakt? Nej. Enligt det kommer jag nu att försöka bevisa. Jag hoppas att det fastnar, mitt bevis. Det är inte säkert, men förhoppningsvis. Jag vill påstå att det enda tolkning av människan som ger skydd mot människoförakt, det är tolkning av människan och tolkning av mig framförallt. Hela tiden här personligt pronomen är viktigt. Det sa Luther och det säger jag. Jag är inordnad här. Och den enda således, tolkning av människan som skyddar mot människoförakt är tolkningen av människan som ond. Jag som ond. Ja, men dessförinnan jag kommer till det ska jag då försöka säga någonting om hur man kan uppfatta människan. Man kan ju uppfatta människan som samhällsvarelse. Hon är bestämd av ett kollektiv. Familj, yrke, nation, organisation etc. Men man kan ju också tänka sig människan som enskild individ. Obestämd, obunden av kollektiv. Det är ju två tolkningar av människan som är gängse. Och då vänder jag mig till den västerländska kulturen i vilken vi lever. Det är den mest individualistiska av alla kulturer. Alltså det är verkligen individen som just i västerlandet har blivit centrum för vår kultur. Men den är också den mest schizofrena kulturen. För vi har inom västerländsk kultur en bas, en av baserna och grundvalarna, och det är den klassiska filosofin, den klassiska grekiska filosofin, utan den klassiska kulturen, litteratur och också förstås, men just klassisk filosofi, grekisk filosofi. Det är Grekland som är det viktiga landet. Och då är det givetvis Platon och Aristoteles, som vi sa, som är de stora namnen. Och för enkelhetens skull tar jag nu och använder mig bara av, i fortsättningen, bara av Aristoteles. Därför att Aristoteles är ju det stora systemet man, och han är den som är mest systematisk, men också den som utarbetar ett konsekvent system. Så att han, det hänger ihop, hans tankegångar. Så är det inte med Platon. Hans tankegångar är ofta går åt olika håll. Alltså, Aristoteles kommer att figurera. Och han, Aristoteles, låter människan vara bestämd utav kollektiv. För han säger nämligen att människan är, ska vi se om det förstås på grekiska, zoon politikon, alltså ett samhällsdjur, en samhällsvarelse, politisk varelse. Polis, därav ordet politik. Polis var namnet, namnet på de grekiska stadsstaterna. Aten var ju Aristoteles stadsstat. Och för att vara en riktig människa skulle man vara medborgare i en stadsstat. Och om man inte var medborgare i en stadsstat, vad var man då?
privatperson. Vad heter det på klassisk grekiska? Idiotus. Faktiskt. Och människan är då inordnad i ett system där hon kan utveckla sig själv och bli god, så att säga, uttrycka sin godhet eller utforma sin godhet genom kunskap. För på Aristoteles tid var faktiskt begreppet vilja inte uppfunnet. Det är faktiskt, det säger en judisk filosof, Hannah Arendt, hon som skrev Den banala ondskan. Hon säger just att det är kristendomen som har hittat på begreppet vilja. Nej, det var bara kunskap som hjälpte. Och om man söker kunskap och då genom allmängiltiga idéer som tänkes, tänkandet är ju grundvalen för kunskapen, enligt Aristoteles, så blir man också en god människa. Godheten ligger just i kvaliteten på kunskapen. Ondska, inom citationstecken, det är okunnighet helt enkelt. Och man blir sig själv genom kunskap. Känn dig själv var ju Sokrates stora ord. Ja, en konsekvens av Aristoteles och andra grekers människouppfattning var att begreppet människa var ett relativt begrepp. Alltså mer eller mindre människa. Kvinnor var ju inte riktiga människor. De var män som hade fått en fel på någon sorts fysiologisk grej så att de blev kvinnor. Och slavar var ju inte heller riktiga människor. Men då ställer vi upp på den kristna sidan av den västerländska kulturen. Den klassiska kulturen är ju inte den ensamrådande för oss här i västlandet, utan faktiskt är ju grundvalen också, och ännu mer, kristendomen. Och för kristendomen så är begreppet människa ett absolut begrepp. Här är icke man eller kvinna, här är icke träl eller fri, här är icke jud eller grek. Alla är vi ett i Kristus, säger han på ett ställe. Ja, den här västerländska kulturen är således en idiotisk kultur. En kultur som just grundar på den enskilda individen. Och primärt faktiskt på mig. Personligt pronomen, mig, är viktigt. Och den här enskildes relation till Gud är det som fastställer min mänsklighet. Och det är återigen intressant att jämföra det med den klassiska. För enligt Platon och Aristoteles så är begreppet relation antingen en konvention, bara, alltså kommit överens om att kalla någonting för en relation, men det har ingen egentlig realitet. Eller, ja, och det har då ingen objektiv realitet. Den kan ha subjektiv realitet, analogt med tandverk och sådär, va? Men det är ju inget objektivt, utan det är ju, när man känner tandverk så har man tandverk, annars så är det ingen tandverk. Relationer är av det slaget. Medan då, i kristna sammanhang, så är ju just relationen själva grundvalen för den kristna tron, relation till Gud. Och vad finns det för ett begrepp då som tolkar människan som relationsvarelse? Ja, det är också ett begrepp som just kyrkofäderna hittade på. Det står inte i Bibeln, men det har bibliska rötter givetvis. Och det är då begreppet person. Ja, begreppet person, det användes ju förstås också i klassiska världen. Men då betyder det skådespelarmask. Sån där tragisk eller komisk mask som skådespelare hade framför ansiktet.
eller skådespelarroll. Nästan motsatsen till vad vi menar, så när vi säger använder ordet person, så är det ju den där människan bakom maskerna som vi tänker på, eller hur? Ja, den som har uttryckt det här mycket fint utav de enkla texter som jag har läst är kardinal Ratzinger. Vad heter han nu? Benediktus den 16. Det är han som i en skrift Einführung in das Christentum heter den på tyska, den finns säkert på svenska numera. Och man har hävdat det, och med säkert rätt, att även nutidens sekulariserade västerland, den individualism som kännetecknar vår sekulariserade kultur, även den har faktiskt historiskt sett kristna rötter. Ja, Gud är god, som bekant. Vad har vi för bevis för det? Jo, det är han är skapare. Hans kärlek, det heter agape på Nya testamentet. Det är en kärlek som han nyttjar när han skapar världen och när han möter varje enskild människa. Gud älskar människan. Gud älskar mig. Och då ska man jämföra det. Återigen har vi skillnaden med den klassiska världen. För om det är Gud som älskar människan i den kristna världen, icke där i består kärleken att vi har älskat Gud, utan det i det att Gud har älskat oss, står det i första Johannesbrevet. Så säger Platon och Aristoteles, det är människan som älskar Gud. Varför det? Jo, Gud är då det goda, det högsta, värdefullaste idén. Och mot den sträcker sig allt annat som strävar mot det högsta, det goda. Och den strävan mot det goda heter på grekiska eros. Så får vi då en fundamental motsättning mellan eros och agape. Eros, den grekiska filosofins kärleksuppfattning, och så den kristna kärleksuppfattningen med agape. Ja, det goda i skapelsen, hur ser vi det? Uppfattar vi det? Ja, det är det som då i Bibeln kallas Guds härlighet. Det heter, jag ska inte gå in på det, det är olika namn då för detta. Skönheten hör dit. Det sublima, det högstämda. Lagbundenheter i tillvaron. Allt detta är tecken på Guds härlighet. Men det goda finns också bortom vanlig verklighet, även i människans värld. Omsorg, medkänsla, rättvisa och så vidare. Barmhärtighet. Men så finns ju också ondska, förtryck och krig, barbari. Och till och med banal ondska. Var det några av er som såg igår på ett program på Access i TV? Milgrams experiment. Ni har kanske talat om detta experiment. Det är ett experiment som går ut på att visa att vanliga människor som man hämtar från gatan kan fås att slå på dödande elektriska strömmar, elektriska stötar i ett fejkat experiment. Ja, jag ska inte gå in på det, men det var igår som vi såg det, och det var mycket visuellt drabbande faktiskt, tyckte jag. Det är den banala ondskan som det Milgrams experiment visar. Ja, människans värld är således
inte fri från ondska. Men även den utomtmänskliga världen är präglad av lidande och död. Allt skapat har lagts under tomhetens välde, står det i Romarbrevet. Tomhetens välde, under förgängelse, under död. Varför det? Ja, här finns ett samband med den här människans gudsfientlighet, för den här ondskan hos människan är baserad på bortvändhet från Gud. Människan har valt att vara bortvänd från Gud. Vi är präglade av ett köttets sinnelag som innebär fiendskap med Gud. Vad kallar vi det? Synden. Ja, i singularis bör man tänka synderna i pluralis är mera symptom på denna sjukdomen till döden som synden är än självständigt så att säga intressanta. Arvsynden är det således frågan om. Ett dåligt namn, det låter mycket bättre på latin. Peccatum originale, original sin på engelska. Och även på franska är det något liknande. Original, någonting sånt, vad stämmer det? Ja. Alltså, människan, jag är ond och medverkar till skapelsen tomhet. Människans slaveri under människans och mitt slaveri under förgängelsen således bestämmer också icke-mänsklig verklighet. Ja, Gud tvingas inom citationstecken förstås, men Gud är kärlek, det är det nytestamentliga om Gud, agape. Och då kan han inte finna sig i, Gud kan inte finna sig i att människan är skild ifrån Gud. Och skild sig från Gud, utan Gud uppenbarar sig nu i en människas natur och blir människa, inkarnationen i Jesus Kristus. Ja, skapelse, även nyskapelse förstås, förutsätter allmakt. Och den här nyskapelsen som nu krävs, den nyskapelsen som nu Gud företar i den historiska uppenbarelsen genom Jesus Kristus, den är allmakt i högre potens än den ursprungliga skapelsen. Det står mycket vackert i en kollektbön på 10:e söndagen efter trefaldighet i gamla psalmboken, nu tyvärr är den borttagen. O Gud, du som allra mest bevisar din allmakt där i att du skonar oss och förlåter vad vi har brutit. Alltså allmakten är bunden mest till inkarnationen. Nordens största tänkare har utlagt det där. I denna historiska gudsuppenbarelse får vi således Guds gemenskap. Och har blivit fria från denna sjukdom till döden som synden innebär. Ja, människor som har allvarliga sjukdomar kan ju ofta sakna sjukdomsinsikt. Så är det med oss i förhållande till sjukdomen till döden. Den vet vi inte om förrän den behandlas av Gud. Vi läkes från sjukdomen och då får vi insikt om att vi har varit sjuka. Samtidigt syndare och rättfärdig är Luthers formulering. Dessutom så är det så att den här Guds agape omfattar alla människor, även min fiende. Och den insikten att Gud omfattar även min fiende med sin agape, den får jag just när jag själv får mina synders förlåtelse. Ja, det jag nu har sagt gör det naturligt
att en filosof som Heidegger kan säga. Det finns inget annat samvete än det dåliga samvetet. Faktiskt. Men det dåliga samvetet är också det som uppenbarar mina synder, att de har förlåtits mig. Och därmed får jag ju det eviga livets gåva. Så här gäller faktiskt psalmformuleringen. Sorgen och glädjen, de vandrar tillsammans. Även i människans inre liv är det på det sättet. Nu kan Gud dra nytta av mig. Så som man en rörmokare gör genom att dra rör. Gud kan med använda mig som ett rör för sin kärlek till andra människor. Även till min fiende kan jag således sprida Guds kärlek. Alltså, och här kommer då konsekvensen som aviserade i början. Syndmedvetandet utesluter människoföraktets möjlighet. Om vi har rätt syndmedvetande så kan vi inte förakta andra människor. Ja, vad blir motsatsen? Vad blir konsekvensen av den motsatta föreställningen? Att människan är god, att jag är god. Ja, det finns ju i alla fall människor som det även med bästa vilja i världen inte går att säga att de är goda. Låt mig nu räkna upp några döda. Stalin, Hitler, Mao, Pol Pot, ja. Även jag kan ju till och med vara ett svin ibland. Vad kallas den attityden till människorna? Eller till mig själv? Människoförakt är mitt svar. Alltså slutsatsen blir att betrakta människan, mig som god. I sig själv god. I mig själv god. Det är den säkra inkörsporten till människoförakt. Och däremot att betrakta människan, mig, som ond. I det har jag ett oroligt skydd mot människoförakt. Alltså, kristendomens mycket tuffa, pessimistiska antropologi. Människan som syndare. Det är den nödvändiga förutsättningen för kristendomens tuffa etik. Man ska älska sina fiender. Och så ska jag sluta med ett citat ifrån Hedenius i Tro och vetande. Han säger där på ett ställe: tillvaron har en tendens att bli mer komplicerad med kristen tro än utan. Det är en mycket riktig, skarpsynt iakttagelse. Men sen finns det ju vissa människor som likväl väljer den här kristna trons komplicerade och komplicerande livsform. De finner nämligen att den här tillvaron som de lever i, den får en mening som de inte kan finna på annat ställe, på annat sätt. Så. Slut. Ja. Tack så mycket.